Hej och välkomna ut i skogen igen. Närmare bestämt Stora Korpimäki i Orsa Finnmark. Och vi är här på en liten rekognoseringstur. Det finns väldigt fina vatten uppe i nordvästra hörnet av det här naturreservatet som jag är väldigt sugen på att paddla någon gång i framtiden. Så tanken är att vi ska vara här ett par dagar, upp dit och kolla om det kanske är möjligt att köra hela det med kanot. Och ja, vill ni så får ni gärna hänga med på den resan. Nu kör vi! Så där då har vi käkat lunch och så lämnar vi sjön Trubbingen bakom oss. Då ska vi röra oss nordväst så långt vi kan komma. Jag hörde rykten om en barmarksled här och jag ser utmärkningar på träden, men led? Men jag tror jag ska försöka att följa den till att börja med, för det är väldigt mycket myrar här första stråket, så finns det en väg genom dem som är utmärkt så är nog det lika bra att följa den. Men ja, vi får se. Det är nog väldigt tur att jag är här precis nu. Det är sista april, det är 20 grader varmt. Men jag känner fortfarande isen precis under mossan på myrarna. Så den bär min vikt mycket bättre än vad den skulle göra om bara några dagar. Så bra timing. Just precis här så ser det ju rätt djupt ut. Så här skulle man säkert kunna paddla. Men kollar man bara 20 meter uppström så ser man stenar sticka upp ovanför ytan. Och det ser väldigt smalt ut också. Så jag tror att möjligtvis att man skulle kunna göra det här med en packcraft. Men inte med kanot om man inte är redo att bära väldigt mycket. Det finns ju betydligt större vatten högre upp här som jag tänkte att vi skulle spana in också. Det är väldigt häftigt när man är så här pass långt ut, mitt i ingenstans. Man känner verkligen att fansen, här är jag nog först att vara på väldigt länge. Redan på den här leden jag gick på så kände jag att jag är nog först i år att gå på den här. Men nu är vi verkligen ute i terrängen här. Och så otroligt fint. Men nu snubblar vi på ledmarkeringarna igen. Alltså jag skojar inte när jag säger att de här ledmarkeringarna sparade in en hel dag för mig. Jag hade räknat med att få lov att gå fram och tillbaka för att ta mig över flera myrar, men nu när jag hade de här att följa så följde de sandåsar och så igenom myrpartierna väldigt bra. Och de ställena där det var lite blötare så låg ju isen kvar under mossan så jag kunde ta mig över där också. Så jag överdriver inte när jag säger att jag tjänade precis en dag på det där. Det verkar som att det är lika åt andra hållet här också. Den vägen jag hade tänkt ta tillbaka. Som också är uppmarkerad.
Så det kan vara så att den här 4-dagarsturen precis blev en 2-dagarstur. Men det visar sig. Nu ska vi leta lägerplats. Vi ska följa den här sjön här upp norr på västra sidan om den och se om vi kan hitta något fint ställe. Bron som skulle korsa den här ån jag har följt var bortspolad, så det blev ett bad. Men det var aldrig mer än upp till knäna. Det var inte riktigt läge att filma heller. Det var lite... Ja, det kändes sådär faktiskt. Väldigt mycket lösa stenar och sådär. Men det gick bra. Blöt upp till knäna. Men jag blir nog varm bara jag går lite till. Hej och välkomna till mitt kungarike för ikväll. Jag har en udde alldeles för mig själv här vid en liten tjärn. Väldigt fin plats. Jag är i valet och kvalet om jag ska slå upp tarpen eller om jag ska sova utan den i natt faktiskt. För det är finaste dagen på året hittills och imorgon ska bli ännu finare. Så jag tror inte jag behöver den. Så jag står och funderar på hur jag ska göra med det. Utöver det så ska jag laga lite mat. Kolla lite på omgivningen. Jag hade ju tänkt fiska, men jag har inget fiskekort. Jag visste inte ens om jag skulle kunna ta mig ända upp hit idag. Så jag hade tänkt att men jag köper väl ett fiskekort när jag får täckning någonstans. Men jag får inte täckning någonstans. Så det blir inget fiske ikväll tyvärr. Jag har också kollat på kartan och det ser ut som att jag har verkligen tagit mig dit där jag ville ta mig. Så imorgon kommer vi börja röra oss tillbaka mot Trubbingen och jag skulle gissa om leden, eller ledmarkeringarna i alla fall, är lika tydliga som de var upp hit, så kommer jag nog komma hela vägen imorgon. Så det blev lite kortare än planerat det här, men vi får njuta så länge vi är här. Var middagen avklarad. Det blev bara några mackor faktiskt, eftersom att jag åt en så pass sen lunch som jag gjorde och den var rätt rejäl. Det var den jag visade tidigare på film. Imorgon så kommer det bli en rätt lång dag. Oavsett om det går fort tillbaka till bilen eller inte så tror jag att det är bra att vi sätter igång tidigt. Det är ju ingen garanti att det är lika fint tillbaka som det var hit, eftersom att det är andra halvan av den här slingan som jag inte ens visste fanns. Så vi ser till att köra igång i god tid. Fåglarna kommer säkert hjälpa oss väldigt mycket med att komma upp på morgonen om jag känner dem rätt den här tiden på året. Så vi kör på det, så ses vi imorgon. Jag kan säga att det är mycket kallare än vad jag trodde det skulle vara. Allt har ett lager is, inklusive kameran. Det syns nog lite också, men det ska nog tina upp så fort solen kommer här. Men ja, varmt och skönt i sovsäcken i natt i alla fall. Så det var ju tur det. Fy fan vad kallt. Jag tror det här är första gången någonsin jag använder mjölkpulver. Men vi ska prova idag. Så jag har mjölkpulver och granola.
Ska vi se om det blir bra. Så kör jag varmt vatten för det är så kallt. Värt ett test tänker jag. Det ser ju ut att göra det man vill att det ska göra. Jag blir så trött på... Vi äter ofta gröt när vi är ute. Och då äter vi bara gröten. Jag blir så trött på det i längden. Ja. Glatt överraskad. Vi får göra så, jag får packa ihop den här nu och så får jag hänga den på tork så fort jag kan sen. Jag har bytt till min skjorta nu. Så får den torka under jackan tills jag är redo att gå. När jag ser hur pass mycket is det är kvar på många av kärnarna här så känns det inte lika hemskt att jag inte kan fiska. Här har jag 2 meter öppet vatten in till land och resten är täckt med is. De jag har varit vid tidigare har isen säkert precis gått eftersom att det fortfarande är is precis under mossan på myrarna. Så jag tror det är nog för kallt för att få så mycket ändå. Jag är nog lite tidigt ute för att fiska här. Men på samma gång så är jag perfekt i tid för att gå. Så, ja. Jag kan säga att om den här leden inte hade funnits, då hade jag varit antingen i den myren eller i den myren och pulsat.
Ja, det blev inte mer än så den här gången. 4 dagar blev till 2, 3 nätter blev till 1. Men svårt att klaga på det när det är för att någon vill göra en väldigt fin led i ett väldigt fint naturreservat. Trubbingslingan kan jag rekommendera. Var med på att det är mer som att gå oledat än på en faktisk led än så länge. Jag vet inte om det finns planer att lägga spångar och grejer framöver kanske, men som det ser ut just nu så är det i stort sett oledat. Går man längre in på sommaren än vad jag gör nu så är det nog bra att ha gummistövlar också. Så ja, nu ska jag bara röra mig 1 kilometer längs med ett fyrhjulingsspår tillbaka till bilen. Så tack för den här gången. Tyckte ni om videon får ni gärna gilla den och prenumerera på kanalen. Till nästa gång.